Tack så mycket för den här introduktionen och tack så mycket för att ni har bjudit hit mig till Uppsala. Jag tycker att det är jättespännande och jag är jätteglad att så många har kommit hit. Jag vet inte hur många ni brukar vara. Det här kanske är en 54-del av den normala församlingen, men jag är jätteglad att ni är här. Och vad fint med den här introduktionen med en slags lokal patina eller faktiska bilder här. Att du har upplevt våra grisar och mycket riktigt de här grisarna i Silverkällan i Majerna mitt i hipster Göteborg. Det var våra grisar, men det var tre. Du kan ha varit där en dag när de var ute och bökade HSBs blomsterrabatter, men normalt sett var de tre. Nog om det, vi har en timme på oss och jag kommer utsätta er för svåra prövningar. Och hade jag på någon pedagogisk institution hade jag säkert blivit utlyft efter en 3-4 minuter. Det kommer bli jättemycket bilder. Det finns något som heter Pechakucha. Det tycker man om i Göteborg. Det är något japanskt påhitt som är en mellanting mellan harakiri och någonting ännu värre. Man visar bilder i extremt snabb följd, ofta utan någon röd tråd. Och det här är Pechakucha gånger 3 på kokain och speed. Men vi börjar långsamt här. Urban produktion av livsmedel och hopp, det är temat. Och det har varit någon slags mantra för mig på ett, vad ska man säga, att akademiskt men inte forskningsbetingat sätt. Men också ett väldigt praktiskt arbete. Att försöka tänka och föreställa sig och göra stadsjordbruk. Mest i Göteborg. Så urban produktion av livsmedel och hopp, det är det här mantrat. Och urban för mig, det är inte Dar es Salaam, Shanghai och New York och möjligen Stockholm bara. Utan det är Lilla Edet och Färgelanda och Ultuna och vad det nu kan vara för en slags förtätning av mänsklighet där några fler än 4 pers har samlats och byggt ett samhälle. Så att det är samma ungefär för mig. Både det här sociala drivet och möjligheten att producera väsentliga volymer mat i kvarteret. Så att urbant är allt möjligt. Den där undertexten där från romantiska drömmar till standard och certifiering. Den tycker jag är rätt viktig för nu vet alla beslutsfattare att man ska säga ja till en kommunal budget. Som handlar om lite krydd, tagetes och potatis och någon svart rot och kanske en höna till och med. Det är hippt och det är inne. Det kan aldrig vara fel. Men analysen är rätt bristfällig. Kunskapsnivån är otroligt låg skulle jag säga bland beslutsfattare. Och ni vet att om man lyckas odla upp en morot som är 3 centimeter lång i Haga. Det är alltså hipster i Göteborg eller på söder i Stockholm, då kommer TV4 och sen blir man nominerad till fredspriset för att man håller på med någon revolutionär rörelse som ska rädda oss från världsvält och sönderfall. Och det är lite gulligt men också lite larvigt, så jag blir djävulens advokat på något sätt. Jag älskar små missväxta morötter, men jag tycker att vi måste ta ut steglängden nu och gå ett bra stycke bort om den här pallkragen. Jag har gjort fler pallkragsodlingar än någon annan i västvärlden, men jag tycker om dem och jag tycker väldigt illa om dem också. De skymmer sikten för verklig eller större ytterligare kompletterande utveckling. Och risken är att ni vet med dagens sociala media så har du en pallkrage med lite tagetes i en morot så räcker det. Det är 80 x 120 cm för att funka i sociala media mångfaldigas 12 miljoner gånger på bild. Och ingå i årsredovisningar och hållbarhetskapitel i årsredovisningar. Det blir lite tramsigt. Så pallkragar i all ära. Nu går vi rätt så snabbt mot en större ordning och förhoppningsvis med bibehållet socialt kapital. Alltså den här romantiska, svärmiska auran, den kompletteras av ABC 1, 2, 3. Till att börja med så är det många unga människor inom akademi och skola som är mycket roade av det här. Det görs mycket praktiskt och nu har från 2014 så har Sverige tagit ett initiativ att bygga världens första standard kring stadsjordbruk. Och det där har gått ner i en liten svacka. Jag är en av dem som var med och startade det här. Men då handlar det just om 1, 2, 3 ABC för stadsjordbruk. Och när man gör så att man går in och bygger internationell standard, då lyfter sig flera aktörer och börjar
de inte bara noterar utan de bara intresserar sig för inklusive investorer och banker och sådana då. Jo, den där grisen. Det är, om inte det här stadsjord som jag har byggt upp och är verksamhetsledare för, har vi inte gjort någonting annat så har vi åtminstone provocerat och justerat föreställningen om vad ett urbant kvarter kan bära med sig. Kanske till och med bör bära med sig. Så att den där prickiga krabaten, det är alltså en gris för er som är väldigt urbana. Och det är en lindrös gris, så att det är den första domesticerade grisen som påminner om ett nordiskt skogsvin, om jag läst på rätt. Den kom till människan och sällade sig, närmade sig människan och sällade sig till flocken och verkar ha resonerat som så att ni behöver inte fånga mig, jag ser att ni har rätt så fritt från varg nere i byn och även från björn och det finns ett överflöd på mat, jag hänger med er. Det ryktas att det finns någon ond bråd död där framöver, men jag hänger med er ändå. Det är en intressant sida av det här med hur djuren kommer och ingår i människoflocken. Men viktigare egentligen än att det är en lindrös gris som var förbjuden och sen så får man nu pengar från kungen om man håller lindrös gris med tanke på genbas och sånt där. Det viktigaste kanske är att det här är den första slaktgrisen i Göteborg sedan andra världskriget. Alltså, vi utestängde grisar och andra produktionsdjur från det moderna samhället. Och den här, efter rätt mycket tjat och gnat, det hände inte bara, så introducerar vi den här 2008 i Göteborg som den första slaktgrisen sedan 1943. Och har vi inte gjort något annat så har vi justerat från extrem exotism med de här grisarna. De här blir rätt så stora lindrösgrisar, vissa familjer. Från extrem exotism till någon form av normalitet faktiskt, där vi har haft grisar nu på 15 platser i urbana Göteborg för att bereda väg för odlare. Och med väldigt, väldigt stora sociala värden. Och att man kan justera föreställningen. Kommer fastighetspriserna gå ner? Nej, de går upp. In med en gris och in med lite skitiga jordbrukare så går fastighetspriserna upp. Det är väldigt viktiga marknadsnoteringar. Jag kände på mig så här att kanske finns någon fiskmänniska i publiken, så jag gjorde en alternativ startpunkt. Den ser ut så. Det här är en vattenlevande gris. När vi pratar politiker säger vi att nu har vi vattenlevande grisar. Alltså omnivåer, allätare som vi själva. Och de har vi i stadens gliper, i urbana voids som en förtätningsprincip. Och det här är våra vattenlevande grisar som äter samma som grisen, allt möjligt. Så vi länkar av delar av det urbana avfallsflödet och låter det stanna i kvarteret och göra nytta istället för att gå rätt ut och bli biogas som är en nytta men en tveksam i förhållande till det här. Och här pratar vi om, och vi kodar både grisar, vi går från grisar mot akvaponiken här. Vattenbruk som inte sliter på våra hav. Alltså vi räddar salt med sött. Vi räddar våra hav genom att jobba på land. Det är den enkla principen här. Vattenbruk som klarar konkurrens från import. Vår fiskemetodik har inte en suck när man mäter upp den energimässigt mot importerad fisk från Kina, Indonesien, Vietnam, Kambodja. Inte en chans. Så det går inte att säga närproducerat och köra runt med stora hovar som heter trålar och hävda att det är närproducerat. Men vi kör bort oss med alldeles för stora dieselmotorer och dålig fångstmetodik. Vattenbruk som del i en urban förtätningsstrategi. Kan vi tänka storskaligt genom att ha många små enheter som copy-pastas i någon form av lådformat som trycks in där en hårfriseringssalong la ner? Det kanske inte måste bli en pizzeria eller en ny hårsalong utan det kanske kan bli en fiskodling. Det är det enkla tänket här. Så modulära mobila enheter som kan tryckas in och som kan flyttas ut igen. Inte platsspecifikt byggda med teknik som bara kan ersättas med samma verksamhet. Jättekort, jag är inte naturvetare utan jag är samhällsvetare och ser mig som någon praktisk debattör i de här frågorna. Så jag har i 25 år ungefär, Hyla Pond heter mitt företag. Hyla är familjenamn för en grön groda, lövgroda. Lövgrodedamm aktiebolag, ni förstår. Mitt hem har kryllat av maskar och crickets och groder och ödler och sånt där. Det har varit viktigt för mig. Uppe till höger så handlar det om matproduktion, hållbar sådan, intressant sådan från mark. Och till vänster är en inlandsmarknad
i Kambodja vid Tonle Sap, världens största, världens rikaste insjö. En sjö som ger 30-40% större fångst varje år än Sveriges 95 000 sjöar, 225 mil kust och totala vattenbruk. Tonle Sap, den stora sjön, 500 arter. Sen så undervisar jag mest på Chalmers arkitektur på mastersprogram där. Och jag undervisar även masterstudenter i nutrition som jobbar med våra fiskar nu och ska se om de nu är hippa och intressanta och klimatmässiga och miljömässiga, gastronomiskt toppresterande. Hur är det med nutritionen? Är det som frigoliet eller är det någonting att man är vad man äter? Funkar det i praktiken? Och sen så har jag jobbat med miljö- och klimatmärkning, Fisk i Norden, byggt upp tillsammans med Uppsala Krav och Nordiska ministerrådet. Alltså format det första regelverket för miljömärkning av fisk och skaldjur som kom 2005, första upplagan. Sen har jag jobbat för Sida i 10 länder i Sydostasien med Filippinerna och Indonesien och sånt där och gjort någonting startpunkt för motsvarande ett nordiskt system, vilket ju är helt absurt att vi som har 6 räktrålare ska lära Indonesien som har 150 000 räkbåtar hur man ska sortera fisk utifrån gott och ont. Men det har jag ägnat mot. Dialogforum Markreserv, fastighetskontoret där, det är, där satt jag igång som konsult. Alltså fastighetskontoret i Göteborg är markförvaltaren, förvaltar det som kallas för markreserv, synonymt med exploateringsreserv. För mig är exploatering massa olika saker. Det handlar om att exploatera någonting, om vi nu ska vara hållbara, att man optimerar generering av nyckelkvaliteter i någon slags, på en yta eller i en volym borde det vara. Och de här kvaliteterna kan vara en massa saker som ger människan bättre förutsättningar att ha kul och leva länge. I Göteborg är det så att precis som alla andra städer att städen har tillskansat sig en massa mark runt staden som vi vet allihopa. Och det här perjurbana, jag kallar för hästradien av staden. I Göteborg så var hästradien, det var just väldigt fin jordbruksmark som den växande staden la under sig för att kunna göra så som man trodde att mänskligheten, väljarna, gav politikerna mandat att göra. Och då har det alltid varit så och är så i Göteborg fortfarande, men det börjar ändra sig att i hästradien så fanns och finns en massa biologisk mångfald och en massa skönhet och besöksnäringspotential och ut och skriv poesi och softa med termos och sånt här och ekosystemtjänster. Men som ni vet så är det här med biologisk mångfald och ekosystemtjänster inte särskilt viktigt. Utan det viktiga för en stad och det viktiga för en planet och det viktiga för samhället är ju att tillförsäkra ytor för det som är verkligt viktigt. Och det är ju K-Rauta och Elgiganten och Toys R Us, logistikhubbar och sånt. Det är det vi planerar för, att skifta ut biomångfaldspotentialen mot nya julklappsrekord. Därför att ta med det i Aftonbönen ikväll att vi inte bommar möjligheten att sätta nytt julklappsrekord 2017, 2018 och 2019. Hur skulle det se ut i OECD-statistiken om vi börjar liksom skifta ner mot en dematerialiserad icke-tillvaro i väst? Ja, ni förstår, det där är lite jobbigt att man kanske inte riktigt markförvaltar i enlighet med policy och strategi. Då. Här har vi en sån där, det här är öppna dörrar, verkligen internationella klimatpanelen, en lite gammal bild, men någonting åt det här hållet förväntar sig klimatexperter att framtiden ska te sig med de här plipparna som röda eller eldplippar, Mittafrika, Ekvatorialafrika, Nordafrika, varmare och torrare. Och det är ju inte om 100 år utan det lär ju vara nu. Varmare och torrare i Afrika är oftast väldigt dåligt om man ska producera mat. Och vi har ju sett de här olika prognoserna upp mot 300 miljoner människor bara i Afrika med mindre vatten och mindre förmåga att producera mat. Och det har väl justerats neråt, men det är väldigt mycket människor som påverkas. Och det som vi i Sverige är ovana vid att ta in, det kanske är att det här plippiga, rödplippiga gäller i stort sett hela Medelhavs-Europa-sidan av Medelhavsregionen. Vi har varit upptagna av Berlusconi som har varit en korrupt skurk
och de lata grekerna som vill pensioneras när de är 41 år och så vidare. Men det stora problemet för Medelhavsområdet det kanske är att vi har höga temperaturer och för lite vatten. Så att det är en analkande eller en livsmedelskatastrof eller en prekär situation som är mycket viktigare än till och med Berlusconi. Upp hos oss så läser jag att man förväntar sig att det ska bli varmare och blötare. På min lilla gård, 10 hektar, jag kommer till sen, en minigård som har det de senaste 6 åren regnat nästan dubbelt så mycket som en någon slags median under 60-årsperiod. Det är väldigt blött hos oss i Västra Götalandsregionen, det är 49 kommuner vi är. Väldigt blött, och speciellt om man har hästar och sådär och ska köra redskap på hösten så är det blött som 17. Här har vi, jag har haft glädjen att vara kompis och livnära mig på så jag kan köpa jättemycket grodor och ödlor. Att konsulta för fastighetskontoret, de som jag häcklar för att de förvandlar ekosystemtjänstmark till logistikhubbar och Elgiganten. Här pratade vi för 10 år sedan i något som heter Dialogforum Markreserv. Jag har inte mandat annat än att diskutera frågan. Ska allt bli Elgiganten eller ska vi spara någonting för att odla rovor eller hönor eller vad vi nu tycker är spännande eller promenera, flanera? Och då bjuder jag in intressanta människor och så snackar vi. Och här, den här dagen, Dialogforum Markreserv, så närmast här vit jacka med något grått kors, det är dåvarande jordbrukschef i Göteborg. Snett upp till höger, markchefen som nu är vd för framtiden som är den stora kollektivt ägda bostadsjätten i Göteborgsregionen. Och så är det miljöfolk och så är det Svenska kyrkan som äger väldigt mycket mark. Och så är det längst till vänster, ni kanske känner igen Farbror Klimat i Göteborg. Det är Ulf Moback som då var översiktsplanechef här. Och så finns det länsstyrelse, odlingsexperter, de kanske känner Anders Ryberg som är trädgårdskille. Och så bakom röda jackan längst upp mot, det står nästan vid mig där uppe, så står en gubbe från Chalmers. Om ni vet vem det är så får ni en spettekaka i pausen, fast det har vi ingen. Och han är för liten på bilden. Det är Thomas Kåberger och han är fysisk resursteoretiker. Här var han professor i Lund. Han var utlånad. Sen blev han generaldirektör för Energimyndigheten. Och nu är han professor på Chalmers och så extra knäcker han att för japanska staten att få ordning på en havererad energimodell efter Fukushima-fuckuppet. Så med det sagt, han påstås och uppfattas som rätt så smart. Och han har noll småländsk genuppsättning. Och då tänker jag på Astrid Lindgren och världens genom tiderna största alarmist och det är Krösa Maja. Ni kan litteraturen. Krösa Maja ser alltid svart. Kometen kommer, alla kommer dö. Och det kommer hända. Och om någon mot förmodan överlever så tar tyfusen de här. Och om någon överlever komet och tyfus så kommer varulvarna och dräper de sista. Det är väldigt svart. Den här killen Thomas, han är mer pragmatisk räknekille. Och han är med här för att diskutera, ska allt bli K-Rauta, Elgiganten? Eller finns det anledning att producera mat nära? Och då vet ni att han kanske stärkte mina egna. Det var därför han var inbjuden för att säga att det här är viktiga frågor. Vi ska nog ha en del rover nära Göteborg också. Och så säger han här att det har varit en trevlig dag. Jag har lärt mig en massa och jag måste förstöra stämningen nu. Föregående pratare Ulf Moback, han presenterade Göteborgs nya översiktsplan. Och i den så står det, har Ulf skrivit på uppdrag av Göteborg som vill ha det så. Så står det att i Sverige kommer vi alltid vara 8, 9, 10, 11 miljoner människor. Och då säger den elake Thomas Kåberg att jag förstår inte vad de där siffrorna har med framtid eller verklighet att göra. Det är ju rätt så här. Lite taskigt. Därför att jag och mina kompisar föreställer oss att om vi ska bry oss om omvärldsförändring, det som heter klimatförändring, då ska vi nog vara 20 miljoner människor i Sverige. Eller en naturlig funktion av att det händer grejer i omvärlden. Men 20 miljoner människor som kompensationsåtgärd för att det kraschar i omgivningen, det är väldigt lågt räknat. Rimligare tror jag, säger Thomas Kåberg, det är 50 miljoner människor, en del säger väsentligt fler. Och det här är 2007, han har haft tid att mogna och läsa på, men han säger samma sak igen. Och det är rätt många som hävdar att någonstans
så där väldigt många människor handlar om. Och när jag säger så här i fullmäktigeförsamlingar och kommunstyrelser och planenheter runt om i Västsverige, då får ju folk panik. Fast man vågar inte, man vet inte riktigt hur man ska adressera det. Och det tar aldrig plats i en kommunal diskussion, i en politisk diskussion. Och Thomas Kåberg är ju snäll här och han säger att snälla, det finns ingen anledning att få panik här. Det här är ju inte ett katastrofscenario, det är bara scenariot annorlunda. 80% av svenskarna bor på 1% av ytan och 2/3 av markrutorna, kvadratkilometerrutorna är tomma på folk, en och annan hackspett. Så att det går nog att fylla på. Så att i relation till de här vad ska jag säga, små rännilarna av flyktingar som kommer från Syrien, en plats där det just nu är bråkigt och folk kastar robotar eller spjut eller någonting. Det är något helt annat. Det är en oro som kan avta, som kan klinga av. Men de här miljöeffekterna har inte den karaktären att de klingar av snabbt. Uppsala bild så att alla blir glada och pigga. Jag gjorde en studie 2008 för Västra Götalandsregionen, alltså 49 kommuner ska vi odla mat i staden. Och väldigt många tyckte att ja, men det är nog dags att vi tar frågan på allvar. Och då ringer farbror med ett kyrktorn i huvudet där. Han heter Carl-Axel Aurelius och var biskop i Göteborg. Och frågar om vi kan jobba ihop för att interreligiösa rådet i Göteborg, som Carl-Axel, biskopen är ordförande i, har också börjat fokusera marken och maten och jorden som någonting som skapar vänskap. Och jag är inte särskilt kyrkligt orienterad, men det är intressanta maktfaktorer i samhället. Och inte minst Svenska kyrkan som äger 3 gånger mer parkmark synonymt med odlingsmark än näst största parkmarksägaren. De har ju enorma, det är inte bara skogen som man kan hävda att de missköter eller förvaltar illa, utan annan mark också. Så här har vi, det här är alltså 1500 religiösa ledare som samlas för att diskutera planetens överlevnad ur något form av bekännelseperspektiv. Ni var säkert där allihopa, det var rätt spännande. Och vi har 13 stift i Sverige och Göteborg hade en öppen föreläsning. Och det var jag, biskopen, killen till höger som är judarnas boss, alltså rabbinen i Göteborg då, och en av de muslimska bossarna, imam till höger. Vi 4 har en föreläsning och vi bor på samma hotell, så till frukosten säger biskopen att usch, nu är jag nervös. En biskop, en imam, en rabbin och så Niklas Wennberg som ska prata om stadsjord. Hoppas någon av er andra har en morsa i Uppsala så det inte blir helt tomt i auditoriet. Så han var oerhört pessimistisk för biskopen. Och sen kom vi till vår salong och vi får avvisa 40 personer eller 35 eller 50 som inte kan vara med av brandreglerna. För när man pratar om att vi ska samlas kring att odla hopp, gemenskap och väsentliga volymer mat i staden där du bor, det är en kioskvältare. Det är mycket, mycket starkt och det förstod han här. Sen så går vi från, jag har varit träffat nästan alla biskopar och suttit med ärkebiskop och sånt där. Och vi går från snackfas till försöka göra någonting på kyrkans mark. Det här är 2008. Och så in i 2009, vi har inga pengar, jag ska projektleda en process där Lotti Sharif som är församlingspräst högst på, det 3 spårvagnsminuter från Linnéplatsen. Hon har en odling där uppe vid hårfästet, det är 3 kvadrat örtagård. Kan vi ta i lite mer? Ja, det ska vi försöka. Och då ser det ut så här i Göteborg på den här platsen och det är rätt uselt för att odla någonting. Massa tegelpannor i jorden och hällar och syrener och höga trän och lutar åt fel håll och hundmänniskor har ockuperat platsen. Men vi säger att vi ska vara här och min mormor hade 8 barn och hade en hushållsgris som jag bara sett på bild. Så jag vill ha grisar här för att vända på jorden, vända blad, hissa flagga för förändring och för att med någon form av rationell, lite mer storskalig manöver göra stadsjordbruk. Grejen är att i min styrgrupp i det här fantastiska projektet så sitter en biskop, en rabbin och en imam. Och jag gick till biskopen först, det var ju lämpligt, och så sa jag att det är en annan kille, noll ansvar, som har föreslagit grisar här nu för att konvertera vallen
skräpytan till något annat. Men jag förstår ju att det är jättedumt med tanke på våra kompisar. Och biskopen säger, ja sannoliken, det var väldigt dumt. Ja, jag vet, jag ville bara meddela. Och sen så åker jag tåg från Stockholm med rabbinen Peter Borenstein. Han är en stor man med stort skägg. Pompös, respektingivande. Och så, och om man är i Göteborg, då dricker man öl på tåget. Eller gjorde man förr, men det gjorde vi då också. Han är lite kul, Peter. Så halvvägs vid Hallsberg kanske, eller Skövde. Då säger jag till honom att det är en annan som har föreslagit grisar. Men det är jättedumt för du är ju rabbin och därmed jude. Jag fattar, jag vill bara meddela. Och då säger Peter Borenstein att det är ett jättebra förslag. Jag älskar grisar. Jag får ha hjärtklaff från gris, jag får ha skinnskor. Jag får inte äta grisen, vad är problemet? Bring on the pigs. Wow. Och sen så går jag till rabbi eller till imamen som heter Fad. Han har ännu större skägg, ännu större man. Mycket respekt. Och så säger jag till honom samma sak, att det är en annan som har föreslagit grisar, men det går ju inte, du är ju... Jag säger vad han ska säga. Jag har förberett mig. Då säger han att nej, du har inte förstått någonting. Den stora guden vill att vi ska älska och hedra alla Guds varelser. Och gärna gris, bara jag slipper äta grisen. Så att vi har alltså fått ja från världsreligionen att plocka in de första grisarna till Göteborg. Så nu frågan var, jag jobbade vid den tiden med för Jordbruksverket. Så jag ringer till dem och är jätteglad och säger att alla religiösa ledare pussas och kramas och det är underifrån och det är lokalt och det är eko och det är självbestämmande och självorganiserande. Alla nyckel som jag tänkte för att få pengar. Och Jordbruksverket säger att det är jätteintressant, men det är fullständigt omöjligt. Det kommer aldrig gå, så att den lokala ordnings... makten kommer säga nej, så lycka till idiot, vi kommer inte blanda oss i den. Nej. Och så länsstyrelsen samma sak, samma radda, och länsstyrelsen säger att det här är jätteintressant, vi förstår det, men det förstår inte Göteborgs kommun, det är omöjligt, lycka till idiot ungefär. Och så söker vi i alla fall tillstånd att ha slaktsvin här, och vi motiverar det väldigt väl och det skickas iväg till kommunen, och så får vi besök av 3 stycken kommunala tjänstemän från miljö- och hälsoskyddsförvaltningen. De ska till närmiljöfrågan ska kollas, och de går runt i en timme och tar 1 miljon bilder. Och det är jag, kyrkoheden och kyrkvaktis. Och så frågar jag efter en timme, hur känns det? Kan ni ge ett förhandsutlåtande? Och har jag sökt på ett formellt korrekt sätt? Och då säger en av tjejerna att ja, nu är det så att vi är födda på 80-talet alla 3, och senast någon sökte det var 1943, så vår erfarenhet är ringa. Vi ber att få återkomma skyndsamt. Och då fattar jag att det gick ju verkligen åt fanders. Men så ringer deras chef till mig på kvällen och säger att du får tillstånd att ha 3 slaktsvin och du kan gärna uppkalla dem efter våra inspektörer. Så det var liksom yes. Och det är väldigt viktigt det där, för att när man försöker vara lite avantgard och man ska tolka och läsa EU-förordningar och sånt där, då är det lätt att man häcklar byråkrater för att de är okunniga, oginna och fega och alltihopa och inte samarbetsvilja. Men i det här fallet är det verkligen tack kära byråkrater att ni tangerade och kanske gick lite utanför komfortzonen. För det är inte att föreställa sig 200 kilos grisar som springer runt och biter ihjäl pudlar och skrämmer pensionärer och pinkar på Porsche. Alltså... jag förstår att man blir lite ängslig. Så att vi sätter igång, vi bildar en förening och det ska grisar först. Och vi är mellan 75 och 250 personer på 8 stycken dialogmöten om att odla i Högsbo. Så ni förstår dynamiken här. Och det är biskopar och rabbiner och alla springer runt där och gläds. Här har vi invigning. Vi har ingen marknadsföringsbudget, så vi har en liten skylt på Axel Dahlströms torg. Grisrelease torsdag 3. Och för att det ska bli lite kalas så har jag lånat in 13 ukulele, såna här små. Och så har jag kidnappat 13 dagisbarn och 3 dagisfröknar. Och så ska jag spela 2 ackord där. Lille gris, lille söte gris, när grisarna kommer. Och när grisarna kommer, då är det 400 pers här. Och 4 filmteam och Svenska Dagbladet och GP och alla är här. Så det är någon form av, man får en, vad fasiken händer nu? Och så är det ju många redan första dagen som säger, ja nu ja, men det är ju bara ett förbannat spektakel. Alla kommer ju återgå till sina moderna liv och liksom bussen till stan och hem igen och jättetrött pizza och Sex in the City och bingolott och bussen till stan. Och man är ju upptagen av sitt moderna expansiva liv, ingen har tid med sånt här tjafs, inte i Högsbo.
Här har man arbete och man är inte nysvensk. Och dessutom kommer grisarna att dö inom en vecka, för det är gängslagsmål och alla tycker illa om muslimer och moskén ligger uppe, så blodslamserna kommer vara där inom en vecka. Och så dag 4 så sitter ett gäng på kyrkomuren. 10 killar med inte små skins utan stor skins med trasiga ansikten och noll hår och trasigt. De ska väl gå fightas i Västra Frölunda. Och då tänker jag att okej, vi fick 4 dagar. Ingen gud någonstans har hjälpt oss. Det gick verkligen dåligt. Och så går jag fram till killarna och är skitnervös. Och så säger på håll en av killarna att okej, mannen, vi fattar hur du tänker. Men det är lugnt, vi gillar grisarna. Och sen är de med oss i 2 år. Och redan andra veckan så är de som 4H-kids. Ni vet vad 4H är. Så att de liksom pratar om knorrar och borst och lite recept också och sånt där. Och om de kastar en fimp nära grisarna så är du dum i huvudet? Vad tror du händer om grisen äter den? Så det är verkligen 4H-stämning. Så att alla är med oss och man diskuterar på olika sätt. Men man sköter sig på vår plats för att man tycker om det man ser. Så vi har varit med grisar på 13 eller 15 ställen och det är väldigt tuffa klimat. Vi har aldrig höga staket och vi har inte en enda incident. Så det finns en väldigt en studie i hopp och att våga tilltro människor lite bra mänskliga kvalitet trots att de är riktiga idioter större delen av dygnet. Ja, mycket trevlig publicitet. Det är så klok, djuplodande publicitet och forskningsmässig akademi där man börjar beskriva det här. Och här så, när man har haft grisar så blir det väldigt buckligt och plöjer man med häst eller med någonting och så harvar man och så börjar man odla. Så vi har odlat upp allt här nu. Det här är första året. Då har jag en kompis i 2 åker i Halland som kör med ardenner. Och då tar vi in ardennerhästar och så plöjer vi och harvar. Och om det är ekologiskt, ja, vet jag inte. Men det är jättekul. Men det finns alltid en risk att man fastnar i något antikvariskt skansenspår. Och det är bara en uppmaning. Akta er för skansen stigmat. Oj, titta, där kommer stadsjord i sådana här halmdojer och så en strutad, hemtovad hatt och vill tillbaka till 1700-talet eller någonting. Va? Så att vi säger det, vi jobbar med samtidsfrågor och framtidsfrågor med historiska referenser och det är någonting helt annat än att allting ska vara gammalt. Så att första året är den, andra året en stor fet traktor med. Det är också roligt. Och vilket som är mest ekologiskt kan vi diskutera. Och sen så bryter vi ett moratorium, eller vad ska jag säga, en död blöt filt som har legat över de 46 odlingsföreningar som finns på kommunal mark i Göteborg. Det har varit förbjudet att sälja det man odlar. Så vi åker ut i ett ytterområde som kanske heter Bergsjön där tanter går runt i såna här mekonghattar och odlar som 17. Då kan man se en kvinna som hon har 400 kvadrat persilja och så säger man: "Ah, du har en kusin som har affär, du säljer på torget." "Nej, nej, nej, barnen älskar persilja." Bullshit. Det kanske de gör, men de äter inte upp 400 kvadrat persilja. Men det är ju förbjudet, så tror jag kommer från Skattemyndigheten, så säger nej, allting äts upp. Och där har du 200 kvadrat koriander. Ja, koriander är jättenyttigt, barnen älskar koriander. Det gör de inte alls. Ni förstår så att det odlas mycket mer. Men det har funnits ett förbud mot att odla. Så när vi börjar odla nu med efter grisarna, då tar vi den första torgmarknaden på Axel Dahlströms torg och gör det på riktigt med lokal mat. Och tanter och farbröder gråter som kom ihåg hur det var för 40 år sedan när man hade riktig mat på torget och inte bara terulenstrumpor från Kina på torgmarknaden. Ja, ni förstår, vi säljer saker väldigt dyrt. Och det här första fasen som vi vet ju att det finns att det kan kontamination och sånt där och det kan vara farligt. Så vi skriver på hemsidan, nu har vi sålt för väldigt många tusenlappar. Hoppas ingen blir sjuk, det här är ju mitt i stan. Tänk om någon dör, vad tråkigt det skulle vara. Och då har vi något som heter Västra Götalandsregionens yrkesmedicinska labb. Och så säger vi, det vore ju bra om ni ägnar lite resurser åt det här nu när vi kränger mat för tusentals kronor så att inte folk blir sjuka. Så då kan vi så att säga göra de studier som behövs för att någorlunda friskförklara för att säga att det här är kanske ett framtidsspår. Och så, om man så att säga hypotetiskt ställer frågan i Göteborg, eller gjorde det 2008-2009, vad händer om vi fick in grisar? Är det kompatibelt med EUs förordningar? Får man göra då, går de och matar dem? Då händer ingenting.
Vi stoppar in grisar i staden och så konstaterar vi att de är hungriga som 17. Nu fixar vi mat till dem och så är vi totalt transparenta. Så vi bär in mat från staden, från Bamba, det är skolbespisning, från äldreomsorgen, från ICA. Och vi gör det på ett väldigt transparent sätt för att få en diskussion. Tror ni verkligen att vi kommer starta några epidemiska livsmedelsburna grispester som slår ut mänskligheten i Högsbo? Tror ni det? Approchera oss, prata med oss. Vi är här och grisarna är här nu. Inte hypotetiskt, utan gör det transparent, väldigt öppet. Det är ett väldigt bra sätt att komma någon vart i dialogen. Ni förstår, stadsjord i backen samlar vi äpplen, päron, potatis och sånt där. Och så bygger vi upp egna eko- eller egenkontrollsystem. Sånt har jag jobbat med och tycker att jag kan rätt så bra. Med okulärbesiktningar och vi sorterar sånt som är dugligt och inte. Och här ser vi efter 2 år med grisar, eller 1,5 år, en marknadsnotering. Alltså det hette ju mycket när vi började att ja, de är så tjatiga stadsdjur, låt dem ha några grisar, men vi sitter ju rätt nöjda på djurfronten. Vi har ju en sån här grön lisebergskanin, det tycker vi räcker i Göteborg. Och de kommer ju liksom sänka staden, den fina moderna staden. Men här är Göteborgsposten, lägenhet säljes i högst på utsikt över grisarna. Det är alltså en marknadsnotering. Ja, förut skulle jag ha 1,9 miljoner. Nu ska jag ha 2,2 för att lukta grisskit från balkongen. Och det här är intressant. Därför att i alla platser, i alla städer, all urban kontext så reagerar de som lämnar politiska mandat på det här sättet. De blir glada över krokiga små purjusar och lite grisar och lite kacklande hönor. Och det ger det här uttrycket. 4 stift ärkebiskop. Grönt entreprenörskap måste inte vara ideellt buret. Får tjäna pengar. Väldigt viktigt med ekonomin. 0 klagomål på 250 kilo in och 200 kilo ut efter 2 år. Va? Stora grisar. Sveriges modigaste byråkrater. 2011 så flyttar vi från det mjukmysiga gröna Högsbo till Varvshissingen, det tuffa industri-Göteborg. För att visa, väldigt många kom till oss i Högsbo och sa vi vill också odla, men vi kan det inte för det är skitigt och det är asfalt och det är bullrigt och sånt. Nu väljer vi den smutsigaste platsen i Göteborg som ligger mellan Vågmästarplatsen och Backaplan och säger att vi kommer odla här. Och vi gör det på Sveriges största byggområde som heter Kvillebäcken. Så att här omgivna av spont och pålkranar så ska vi starta en 100-årsträdgård. Vi får disponera platsen i 3 år. Här låg 2 bensinstationer och en bilskrot. Det är väldigt skitigt. Det är väldigt bullrigt. Och vi lovar att det ska bli en lustgård. Och när vi tar itu med det här så känner vi, nej fan, jag vet inte om det kommer funka. Och beslutet tar 29 juni, sen har vi 6 veckors byggs. Om ni ska jobba med sånt där, räds inte att tiden ser ut att arbeta mot er, utan mod. Det är alltid rätt tid att börja odla. 29 juni, sen har vi 6 veckors byggsemester. Vi har inget vatten, vi har inga toaletter, eller sådär, ingen el. Så vi har första odlingsdag den 15 augusti när man köper pennskrin till barnen liksom. Och vi har plats för 60 gästodlingar. Sen har vi en café och vi har en egen kaféträdgård. De här 60 gästplatserna, de tar slut omedelbart. Och vi har 200 personer i kö som vill odla i den här terrängen som det verkligen ser ut som Gud har glömt bort. Så att här sätter vi igång just i de här förkättrade, förbaskade pallkragarna som jag har jobbat mycket med. Men man får inte stanna i dem, det är grejen. Börja gärna. Rekrytera. Börja beskriva vad som händer. Börja prata affärsmodeller. Gärna kring pallkragen och 100 pall. Men ni måste ha beredskap att gå vidare. Annars blir det lite fjompigt. Det här visar vi bara. Alltså, om man har pengar så kan man köpa en byggtomt i staden och så väntar man på bygglov eller på byggkonjunktur eller på inflytt eller på grävmaskinerna. Under tiden händer ingenting på platsen. Så vi diskuterar en urban allemansrätt. Klipp upp industristaketen och släpp in de som vill uttrycka sig under tiden ni väntar. Urban allemansrätt. Alltså solen har ju inte exkluderat den här platsen bara för att den är ful. Utan fotosyntes funkar även här. In med lite vatten och lite jord och lite frö och lite kärlek så kommer det funka. Så här visar vi, istället för att det ligger 600 kvadrat grus så ställer vi ut jordsäckar på. Snittar upp in med pluggplanter och 600 kvadrat squash. Det blir fruktansvärt mycket squash. Som en markör för plats,
platspotential. Och så gör vi, ja, oräkneliga, det är ju inte sant, det är inte så vetenskapligt, men jättemånga för 37 kronor styck från 600 kvadratskvarts. Det är jättemycket pengar. Och kryddtagetes på, och det här är vårt containercafé som i en Bonniers praktbok, sån här soffbords praktverk, hette Göteborgs hippaste café 2010 och 2011. Det får stå för dem. Och här har vi den här platsen. Vi satte igång alltså 15 augusti, släppte in folk. Det här är slutet av september, första trädgårdsfesten. Vi har 3000 gäster som är på vår trädgårdsfest med föreläsningar och sånt här. För att lyfta frågan. Och inte minst för att, alltså vid den här tiden så höll LRF och hushållningssällskapet på att prata om någon slags, ni vet, den här grön integration. Då sitter man på landsbygden och skriker in till stan. Kära invandrare, det är jätteroligt att vara på landsbygden. Kom hit, ni kan hantera yxor och släggor och hackor och tycker om frön och djur och sånt där. Ingen åkte till landsbygden. Och det är klart man inte gjorde det. Jag jobbar med hushållningssällskapet då och konstaterar, eller som jag sa själv, att om det där ska hända att Sveriges agronomer och djur- och odlingskunniga som faktiskt bor i storstäderna, om de ska flytta till landsbygden och söka sig någon form av utkomst från jorden och djuren och skogen och den här fotosyntesgrejen, då måste man söka dem och prata med dem där de befinner sig i staden. Så in i staden, lokalisera dem, mobilisera deras kunskap, låt dem börja i staden och hitta en marknad. Sen kanske de flyttar periurbant och sen kanske ut på riktiga landsbygden. Sitt inte på och låt det här drivas av hushållningssällskapet och LRF. Det blir galet. Vi har väldigt mycket föreläsningar. Vi har 4 container. Det här är en föreläsningscontainer. Ibland så sitter man där inne med en stor bildskärm och ibland sitter man utanför. Och här pratar jag med en församling om varför ett bra utformat stadsjordbruk är en plats som utvecklar staden men också landsbygden. Så vi kallar det för landsbygdsambassad. Landsbygden kommer haverera och erodera så länge stadsborna som skriver agenda och allokerar medel inte förstår betydelsen av en stark relation stad och land. Så stadsjordbruket är, tycker jag, en väldigt bra ambassad för landsbygdsfrågan, relationen stad-land. Alla institutioner på GU och Chalmers pratar relation stad-land, liksom lite närsaltsutbyten och sånt där. Men det görs ingenting riktigt smart. Stadsjordbruket är en viktig funktion för att det ska hända. Så att staborna fattar hur jävla svårt det är att gå från en 3 cm morot till en välvuxen morot. Ta hand om djur. Fundera över närsalter i kretslopp och sånt där. Här har vi, ja, ni kan se, en oerhört inspirerad landsbygdsminister. Han var så taggad. Det ser ut som att han var på väg in i koma eller något. Men, och jag var jättearg på honom. Sen jag gjorde en EU-parlamentsjobb som rapporterades för ett år sedan i Växjö. Han är ju smålänning. Så då hade vi med Kronobergs landshövding, Karin Lasser, som är, jag tycker jättemycket om. Och så var vi tvungna att ha med landsbygdsministern. Och då var jag grinig över det. Det var min konferens. Och landshövdingen höll ett fint tal. Och så kom landsbygdsministern och jag var sur. Och så säger han att, ja, och så var jag hos han där, han Wennberg, och det var jätteintressant. Sure, du satt ju och sov, ville jag säga, men det sa jag inte för artig. Och sen så var han i New York, och sen kom han hem från New York, och från slutsatsen från Göteborg och New York, det var att han ville ha en stadsträdgård, ett stadsjordbruk utanför sitt departement. Så nu, alltså, han är min bästis, jag misstolkar alltihopa. Men här bygger, vi har 2 år på oss att ställa upp ett växthus och då bygger vi ett växthus. Det har 2 dagar att bygga, 3 dagar att demontera. Och här har vi det gamla bostadsministern och landshövding som är med oss. Där vi säger att det här är en temporär insats på samma sätt som vi bygger en 100-årsträdgård på 3 år. Ja, men det går ju inte 100-årsträdgård på 3 år. Alltså man bygger 100-årsträdgården här och här. Och sen materialiserar man sin 100-årsträdgård. Var helst man sätter sig, ställer sig, befinner sig.
Det är poängen. Så att om pallkragen, om odlingen och växthuset är temporärt just här på den här longitud, latituden, det är oviktigt. Man får det med sig, man blir en mer krävande, man har programmerats och tränats att se markpotential och landskapspotential. Så att ge människor möjligheten att upptäcka, sen så kommer de bli besvärligare, bättre samhällsmedborgare som förstår stad och land då. Så att istället för att vi bara har en plats i väntan, så producerar vi rätt mycket mat som vi säljer dyrt till fina krogarna. Här är en rolig som jag bjuder på dem, Göteborg här och kunskapsnivån. Vi var lite, eller kanske lite hippa ibland, så vi blev ombedda att bygga en trädgård utanför Operan. Och här är en halvtimme före pressvisningen, så på natten så tog vi pluggplanter, ni vet småplanter från vårt växthus, och så tryckte vi in dem i lite allt möjligt, och då är det en alldeles ny trädgård. Det var inte barjord, men nästan barjord. Så kommer chefen som ska betala 30 minuter före. Sen, vad fan, det ser ut som skit. Det skulle ju vara en prunkande lustgård. Det ser ut som gräs, och pekar han på majsen där. Och säger, ja, mycket riktigt, det är gräs. Men nu kan ni, hinner ni fixa det? Det är pressvisning om en halvtimme, hinner ni? Nej, alltså poängen med växter, och det som är intressant är att de växterna växer, de utvecklas. Vad snackar de, säger han? Det här går inte, fixa det. Nej, inte riktigt så fort, men du kommer se över tid. Vi var väldigt osams, och så förstår ju ni nästa bild. Då började det ta sig, och då kom han och bad om ursäkt, för han förstod inte det här med växterna. Och det är väldigt gulligt. Han hade varit på sån här Chelsea Garden show där allt är superprunk när man går in. Bara, oh. Men han hade inte sett det här starten. Och så det här är vi Brunnsparken i Göteborg. Vi bygger det med stadsträdgårdsmästare och stadsarkitekt. Det brann. Det är Mannerströms gamla Johanna som låg här. Och vi har en fyravåningsodling upp på 9 meters höjd, och vi har bikuper och allt är mat, och alla kan stjäla allting och alla kan förstöra vad som helst. Det är mitt i Brunnsparken vid Pallashuset, men alla älskar det. Och Speakers Corner, och vi pratar djurskydd och allt möjligt. Och här är bara ett sånt där Stairway to Heaven. Vi har lite en avskedsevent. Vi wokar vår trädgård och människor kommer in från gatan och de ser att vi skördar och wokar. Jättekul. Och Stairway to Heaven heter för att vi har mjölkjätter, och Stairway to Heaven, det är plankan upp till våra alpina meadows. Så de fick det i avskedspresent, och jag ser det här som ett förband till en tid när stora småbetesdjur, stora flockar, och de förvandlar stadsly till cityskävr. Det kommer, vi har lite jätter nu att öva på. Här är Silverkällan i Majerna. Så det här är alltså en av de här platserna där det heter att när vi hör såna här samråd, så säger folk, det kommer gå åt helvete. Ni kan inte ha grisar i Majerna. Alla är psykopater här, och alla sniffar lim och tinner och är alkisar och narkomaner. Det finns ingen solidaritet kvar. Och odla, det är bara trams. Här spelar Gunnar Gren pojkfotboll. Det går inte att odla någonting här. Alltså ingen tror på sin samtid och på sin omgivning och på människorna och på kvarteret. Alla misstror alla, och det är väldigt, så har man ingen CV och ingen positiv erfarenhet, och det är väldigt svårt att göra någonting, för man blir modstulen. Och så säger vi tror nog att det kan gå ändå. 3 veckor innan grishuset var byggt och grisarna var på plats var jag anmäld 4 gånger till Länsstyrelsen för djurmisshandel. Alltså det är helt crazy hur lite tilltro till. Så man måste ha rätt mycket stabilitet i en positiv. Nästa år ser det ut så här. Och då säger gubbarna liksom, ja, det blev ju rätt fint i alla fall, får man ju erkänna. Alltså, och det är väldigt gulligt att kunna bjuda på erfarenheten att människor kan vara snälla trots allt. Och den här platsen kan bära frukt. Ja, ni förstår. Det här är en kompis Mischa på Botaniska trädgården som köper ett fint hus på en ful tomt. Och då får vi tillstånd av slaktsvin här också, som bereder mark för någonting. Ett annat sätt att se det. Det här är Nansensgatan på Hisingen. Så nu den här enskilda tomten på 1000 kvadrat börjar sprida sig längs hela Nansensgatan. Där han planterar ut olika krusbärskloner som man har hittat i Serbien och sånt där. Och väldigt många med. På Chalmers, på arkitektur, så visar jag den här bilden första gången 2005. Det är alltså ett franskt projekt. Ni har säkert sett det.
han pratade om poster child, ett affischnamn för det här moderna, high-techiga modellen av odling. Torvi var ett levande tornet och snyggare än det. Man vet inte, är det sant eller inte? Och så nu, ungefär 10 år efter, måste jag fråga, hur blev det då med det här med vertikalt, urbant och platsbesparande och vattensmart? Blev det något någonstans? Och då vet ju ni, och jag vet också, att nu har vi hundratals eller vi har tusentals sådana här i Asien främst. Och det här är en bra affär, vad jag förstår, speciellt i Japan. Men det drivs ju mycket av, det här ska ju inte jämföras rakt av. Det här är ju en Fukushima och lite alla möjliga haverier eller effekt som renderar från det. Att man är biofob, att man inte litar på frilandsodling. Så du får 3 gånger mer med för salladen från det här systemet. Men de har vuxit upp jättesnabbt. Och det man till exempel Plantagon, det här företaget som vill bygga i Linköping som ett, som börjar med de här sfärerna och vertikalodlingarna. Deras marknad är ju Kina, som de flesta tänker sig. Alltså där man ska urbanisera 250 miljoner landsbygdsbor in i nya megastäder. Som förhoppningsvis kommer hålla det här löftet att de ska vara självförsörjande på käk. Och då är det är nog de här västbolagens stora marknad, skulle jag tro. 2015 flyttar vi in i slakthuset. Det är alldeles mitt i staden. Det är alltså ett 100-årigt slakthusområde som håller på att man vill ha upp kvadratmeterpris och bygga in någon slags matkultur 2.0 i Göteborg här. Och då har vi varit med och tagit plats där och diskutera hur gör man. Där allt inte bara är gubbar i vita rockar som är höljda i blod och slem från styckning av och paketering av döda djurkroppar, utan det finns en annan matdimension här. Så när man kommer in i slakthusområdet nu och det är sommartid, då ser man att någonting händer. Det här heter Gröna fabriken nu då. Så vi börjar där Svenska Gårdar gick i konkurs. De lämnar en tom fabrik. Vi har inte pengar att styla, utan det ska finnas nödutgångar, toapapper och det ska finnas lite varmt och kallt vatten och något varmt utrymme. Sen kör vi och flyttar in. Och det är poängen med urbana tomrum. De uppstår överallt. De är del av en ekonomisk dynamik. I väntan på konjunktur, investorer, så har man tommen överallt. Ja, det här ser trevligt ut. Och självklart kombination fisk och grönsaker, det som kallas akvaponik. Då är utgångspunkten ju den här. Anders Kissling, han säger att hönan presterar bättre och det är jag jätteglad över. Men det här lärde man sig i andra klass ungefär. Stoppa in 100 kilo mat i olika djur så får man olika utfall då. 85-100 kilo djurkropp om det blir en fisk. 35-60, ta gärna upp det lite grann. Men väsentligt sämre för hönan och grisen. Väsentligt sämre igen. Och jag förstår att de här två nedersta, det hör till de klimatsmartaste landdjuren. De ska prestera rätt så bra. Så att någon form av metabolisk kapacitet här. Det här vet ni om. Det här är ett system ute i havet. Det är en öppen kassodling. Det är inte mycket som kan kontrolleras. Om vi går upp på land så är det väldigt många saker som kan kontrolleras. Och längst ner till höger. Omgivande miljö avlastas från växtnäring och skadliga gener. Ingen dålig kvalitet om jag får säga. Och minskad smittspridning. Nu skriver Göteborg och andra städer sina livsmedelsstrategier. Och jag är inblandad i den här och då vill jag gärna prata. Vi ska äta protein, ja visst. Varifrån ska proteinet komma? Mer vegetabilier, ja visst. Men även från djur. Antagligen mindre från landdjur och mer från akvatiska organismer. Det verkar som att det är smart. Världens största växande livsmedelssektor sedan 1974 är vattenbruk. Betyder det någonting i potential även för Sverige? Eller är det någonting som bara handlar om Kina och Asien? Och möjligen del av Europa och Afrika? Det här är alltså en kille i Thailand som matar karp med långa gröna bönor. Kinas 40 miljoner årston och Asiens 93% av global vattenbruksproduktion, det bygger ju på att man producerar omnivåer och herbivåer. Då kan man säga så här, varför ska vi blanda oss i det här? Vi har ju miljömärkning av fisk och skaldjur nu, så att det här är väl inget problem. Det sköts väl av marknadens aktörer.
Det här vet vi att fisk och sånt, det åker väldigt långt. Det här är avenyen en vanlig höstvecka, inte exotiska veckan. Måndag, stekt vietnamesisk sjötunga. Tisdag, kokt kolja, kan vara svensk, antagligen inte. Onsdag, karibisk smörfisk. Torsdag, halstrad fjordlax, inte svensk. Fredag, röd snapper. Vi har väldigt lite fisk att hämta från våra vatten och från vårt vattenbruk. Extremt lite. Och det har bekymrat mig och gjort mig lite beklämd länge. Miljömärkning. Vi fick ju vår egen miljömärkning, den här Krav kom 2005, den första. Och sen har ju MSC, Marine Stewardship Council, blivit en global aktör som är jättebra, men notera här, det här är Göteborgs SIK, Fredrike Sigler, som räknar lite grann på energiåtgång här. Burfiske 2,2 liter diesel, det är en jädra massa energi. Trålare 7-9 liter diesel. 2009 miljömärker vi det första europeiska havskräftsfisket. Vad väljer man? Trål eller bur? Jo, man väljer trålfiske i Skottland. Så att här finns ju ingen relation till FNs regelverk och rekommendationer om hur man miljömärker fisk och skaldjur. Nämligen med väldigt starkt fokus på energifrågan och klimatfrågan. MSC skiter i det fullständigt. Och det är ju ingenting man ljuger om, men det finns inte med här. Nu är klockan 1, alldeles strax om en minut, va? Jag tänkte jag skulle visa en... Nu vet jag inte hur reglerna är. Vi kommer fortsätta med några stycken. Jag vill visa en bild som ni ska, jag vill att ni tar med er. Det här är lite granna... Jag ställer nu frågan, på vilket sätt Veckans Affärer skriver oss om ett intressant vattenbruksföretag som ska rädda världen. Och då frågar de ju så här, och får ni stöd från samhället, från kommunen och Västra Götalandsregionen? Då vill man säga ja, men dessvärre måste jag säga inte särskilt mycket. Det här är, växer snabbare än alla andra livsmedelssektorer, EU, Världsbanken och så vidare. Vattenbruk i Sverige 14 500 ton per år. Sämst i Europa trots att vi har allt det där. Samma produktion som Libyen med sina fyra sjöar och 180 mil kust. Mindre än 2 000 ton från havet. Globalt 65% vattenbruk i sötvatten. 90% av svenskt vattenbruk i sötvatten. Nu ska ni se Västra Götalandsregionen. Se och förfasa er lite lagom sådär. 90% av svensk vattenbruk sker i sötvatten. Bara 12 av Västra Götalandsregionens 49 kommuner har kust. I Västra Götaland finns en fiskodling i saltvatten. Ändå vilar vattenbruket när det handlar om näringslivsutveckling i den maritima strategin. Hur ska Borås, Partille, Mölndal, Lilla Edet, Trollhättan och ytterligare 32 västsvenska kommuner lockas upp på banan? Förstår ni mitt bekymmer här? Jag vill ju gärna inte bara vända mig mot näringslivsaktörer, utan jag vill också ha det här sanktionerat från någon som skriver policy, strategi och gör politik. Och här har vi ett jätteproblem. Och jag skulle säga att om vi inte får ordning på att sortera vem som ansvarar på riksnivå, skulle jag säga att vattenbruket vilar relativt tryggt. I Västra Götaland så är det inte så. Så för mig som står mitt i det här, som investerar en massa pengar och har väldigt många köpare som vill ha mer fisk, så blir jag just lite orolig. Jag lägger upp en bild. Nu vet jag att nu måste ni kunna gå när helst. Det här i slakthuset. Det här är från slakthuset nu. Vi ger våra fiskar, vi kan odla 2 ton på 50 kvadrat. Då får vi alltså växtnäring till 20 ton grönsaker. Foder från stadens avfallsflöden här. Så att 1/3 grönt, det här är mangold från vårt kvarter. 1/3 insekter odlade på bryggeriavfall. Ett bryggeri 20 meter bort från vår egen anläggning. 1/3 fiskskrov från Olskrogstorget. Nu kommer nutrition på Chalmers, se vad som händer när vi förflyttar oss från säckat bulkfoder, global marknad, till den här kvartersmixen. Det här är insekter i slakthuset. Det är Tenobre Molitor. Det här är vår egen mat som går ner till våra malar. Hemmagjord mat som är oerhört aptitlig för dem som inte passerar matsmältningskanalen och som nu ska mätas upp. Vi vill gärna säga att vi är
världens klimatsmartaste, världens miljösmartaste fiskodling. Och det börjar vi nog kunna, nu ska vi möta våra egna krav, våra egna ambitioner. Nu innan jag blir utslängd här nu, så här ser ett tomt rum ut i slakthuset. 50 kvadrat. Vi utrustar det på en månad på till ett modulärt mobilt system. Så här ser det ut när det är up and running, producerar 2 ton klarjas till tilapia om året. Och 2 ton fisk i växtnäring till 20 ton grönsaker. Nu jobbar vi med bygglov för att få det här på plats. 100 kvadrat, om vi är optimistiska så odlar vi 90 kilo någon form av grönska per kvadratmeter i ett vertikalsystem. Det här är våra vänner i Birmingham som driver ett vertikalodlingssystem som vi ska prova i slakthuset nu. Och sen ett sista medskick. Jag tänker någon måste ju gripa tag i min arm och leda mig härifrån. Om i akvaponiken, det är ju jobbigt. 1 ton fisk tar ingen plats, 10 ton fisk tar ingen plats. Men att odla bort växtnäring från 100 ton fisk eller 10 ton fisk, det tar mycket plats i urban terräng. Om man då kan göra det som vi ska göra här, att vi plockar ut växtnäringen och paketerar den som en fiskblomstra. Det här är alltså Sofia Barn till vänster, hon disputerade för 10 år sedan på humanurin. Att göra den till en torrsubstans som kan levereras som den heter retturin, den finns i en kommersiell produkt idag. Och människor är ju sådana att de sniffar kokain och käkar östrogen. Vi ska inte jämföra dem, absolut inte. Men farmaceutiska rester i den här fina närsaltsmixen. Våra djur använder inte såna här substanser. Så jag skulle säga att fiskblomstran är väl så intressant kommersiellt som fiskfilén och persiljan. Nu är jag en vänlig människa här nu så att jag avbryter mig själv här. Tack ska ni ha för att ni har varit snälla och lyssnat. Och lycka till med allt i livet.